2507 för matte 2b, matte 2bc och matte 2a, 2508. Flytta. Sen förminskar vi den. Så, ge ett exempel, eget exempel på en situation eller händelse som kan beskrivas med funktionen y är lika med 12000 och det blir med 1,05 upphöjt till x. Den här är vanlig fondproblem, eller exempel. Eh, till exempel, jag har 12 000 så lägger jag till en fond och banken berättar till mig att oh, den kan öka 5% varje år. Då får jag eh, pengar då. 5% varje år. Det är det exempel. Ja, du behöver inte skriva någonting. Eller om eh, eh, du har en, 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 ett lån som du betalar ingenting av så har du 12 000 eh, och så ökar det där lånet 5% varje år så det blir mer och mer lån du har. Det kan, det, det kan hända också. Men den, den betyder att den ökar. 12 000 kommer att öka efter en visst antal år visst är uh, en visst antal år.